Jag kan börja med att säga i varje fall att jag heter som sagt Sinan Aktag. Jag jobbar med digitala frågor på Sveriges Konsumenter. Vi är en ideell partipolitiskt obunden organisation som väldigt kort sammanfattat arbetar för ett hållbart samhälle med en stark konsumenträtt där konsumenter också kan vara med och påverka marknaderna. Nu är vi tillbaka här. Ja, jag ska alltså prata om huruvida AI kan göra butiken mer tillgänglig. Vi har ju hört massa exempel här idag på hur tillgänglighetsdirektivet kan komma att påverka e-handeln. Och det är ett ganska brett spektra kan man säga. Jag tänker zooma in lite och bara ta exemplet alt-texter. Som vi redan har hört så är alt-texter alltså de här orden som beskriver det vi med syn ser på en bild. Men istället så beskrivs det alltså med ord. Kostnaderna för alt-texter för liksom en genomsnittlig e-handelsbutik kan ligga på allt från 50 000 till 500 000 kronor om året. Och det är på grund av att man lägger upp mellan 3 000 och 30 000 nya bilder per år. Alltså i varje e-handel då. Arbetstiden per bild för att sitta och alt-texta, det är en minut. Och timkostnaden är ungefär 1000 kronor. Det här är ju bara kostnadsuppskattningar så det kan säkert se väldigt olika ut beroende på vart man befinner sig och hur ens egen e-handel ser ut. Men så ett alternativ till att sitta och manuellt skriva in alt-texter, det skulle ju kunna vara att använda AI. Jag testade själv att göra ett litet väldigt liksom kortfattat experiment. Kan man använda AI till att generera alt-texter? Först så testade jag PowerPoints egen automatiska alt-textgenerering på svenska. Och jag slängde in den här bilden som i min tolkning då visar ett nygift par som äter två pizzaslicer medan de kollar in i varandras ögon och ser generellt romantiska ut. PowerPoint förklarar den här bilden som en bild som visar person, klädsel, kyss, bröllopsklänning. Det är väl en okej alt-text kanske. Sen testade jag en gratis webbtjänst som med hjälp av AI, enligt dem själva i varje fall, genererar en alt-text. På engelska så fick jag fram texten "Newlyweds indulging in a cheesy slice of heaven while gazing out the window. Pizza love is real, folks." Vilket ju var liksom väldigt copy-aktigt kan man säga, väldigt kommunikativt. Om det nu är den effekten man vill åt. Samma webbtjänst på svenska blev däremot ganska innehållsfattig. Då beskrevs den här bilden som en mysig soffa där en man och kvinna sitter och njuter av varandras sällskap. Så där ser man ju en lite underlig begränsning i, beroende på vilket språk man då använder. Men så mitt lilla experiment mynnar egentligen ut i att med hjälp av AI så kan man spara väldigt mycket tid. Man kan spara väldigt mycket resurser som man i bästa fall kan använda på andra typer av tillgänglighetsanpassningar. Dessutom så tänker jag att AI i vissa fall, i mitt experiment, åtminstone i det engelska exemplet, så kan den faktiskt vara mer utförlig och beskrivande än vad jag själv skulle kunna vara om jag satt och alt-textade en 8 timmars arbetsdag liksom, och la ner en minut på varje bild. Så att det inte bara så att man kan spara tid och resurser, utan det kan också faktiskt vara så att kvaliteten på alt-texten blir bättre. Men som med mycket annat så finns ju en del risker när man använder sig av automatiserade verktyg. Man kan råka ut för att AI tar fram felaktiga beskrivningar. Beskrivningar som kan vara stötande, beskrivningar som till och med kan vara diskriminerande på olika sätt. Jag har lagt upp en bild här i presentationen som visar en smurf med en blombukett från en e-handel.
Och det här exemplet är ifrån en stor internationell marknadsplats som lanserades i Sverige 2020-2021, någonstans där. Och då hade alla produktbeskrivningar på hemsidan, alla de beskrivningarna var automatiskt genererade av någon typ av maskininlärning eller AI. Och då kunde man till exempel läsa sig till att man kunde köpa en stjärt med blombukett för 87,94 kronor. När det då egentligen ska vara en smurf med blombukett. Så det är ju lite av ett komiskt exempel. Men det fanns betydligt mer stötande översättningar på den här hemsidan vid det här tillfället. Så det är ju en stor risk. Sen så finns det också en risk vad gäller juridiken och lagstiftningen. För om man kollar på marknadsföringslagen till exempel, så får inte marknadsföring vara vilseledande bland annat. Och marknadsföring ska följa god marknadsföringssed. Så om det skulle vara så att man i allt texten beskriver produkten på fel sätt, då skulle det kunna utgöra någon typ av vilseledande marknadsföring om det påverkar den konsumenten som läser det här på ett sätt som gör att man tar det här köpbeslutet utan att man, annars kanske man inte hade tagit köpbeslutet helt enkelt om man inte hade fått den här felaktiga beskrivningen. I det här fallet skulle man kanske inte ha köpt den här produkten med tanke på hur den beskrevs av AI-verktyget. Men så att det är en risk. Däremot så löper man ju egentligen samma risk med en helt vanlig produktbild också. Det är ju möjligt att man framställer en produkt som mycket tåligare eller bättre eller blankare på produktbilden. Det skulle också kunna vara vilseledande marknadsföring. Så att jag tycker inte att det är ett skäl till att inte testa AI-verktyg. Så sammanfattningsvis, AI tror jag kan användas för att göra e-handeln mer tillgänglig. Men det gäller att kvalitetskontrollera det som AI faktiskt spottar ur sig. Det är liksom inte läge att sparka alla språkkonsulter till exempel, utan de behövs fortfarande, copywriters behövs fortfarande, kvalitetskontroller behövs fortfarande. Det kan finnas vissa juridiska risker med att använda automatgenererad text, till exempel i all text. Men egentligen så det är inte liksom en slutgiltig, det är inte en slutsats egentligen, men jag tänker mig att de riskerna är inte jättestora och de går att arbeta runt. Man skulle till exempel i all texten kunna skriva någonting i stil med att om all texten skiljer sig från produktbeskrivningen så är det produktbeskrivningen som gäller eller något liknande. Yes, så det var allt från mig. Tack så mycket.